Mamma, mamma, skynda dig så går vi. Jag vill komma iväg till dagis. Gud, vad kul det ska bli. Woho! Ja, jättebra, Emma, men shh, du väcker din bror. Han sover fortfarande. Oh, nej, nu blev jag väckt. Ja. Mamma, jag orkar inte gå i skolan idag. Kan inte jag få stanna hemma? Ja, men det kan du faktiskt få. Är det sant? Gud, vad är det här? Är du verkligen min mamma? Men gud, är det sant? Jag får stanna hemma från skolan, woho! Va? Mamma, varför säger du så för? Ska han bara få stanna hemma från skolan hur som helst? Ja, wow, mamma, det här är fantastiskt! Woho! Jag ska få stanna hemma från skolan, jag ska vara hemma och leka hela dagen. Yes! Julen, du kanske har glömt bort det här, men det är lärarkonferens i din skola idag, så att du har ändå inga lektioner. Så ja, det är därför du ska få stanna hemma från skolan. Vad trodde du? Va? Ja, okej, men det går jättebra. Men Julian, då tänkte jag att du skulle spendera hela dagen med mig. Vad sägs om det? Bara mamma och Julian. Det blir väl jättebra? Ja, visst, okej. Men mamma, du måste se till att jag kommer iväg till dagis först. Okej. Julian, du är ledig. Stanna här så länge så kommer jag tillbaka. Jag ska bara skicka Emma till dagis först. Vi har något jättekul där idag. Farbror Stefan har ju byggt en ny rutschkana. Ny rutschkana? Vänta, jag har en idé. Mamma, vet du vad? Jag har en idé. Eftersom jag är stor nu så kan väl jag kanske få ta Emma till dagis idag? Åh nej! Han har en plan. Ja men gud Julian, det var väl en jättebra idé. Vilket roligt initiativ. Det tycker jag låter som en toppenidé. Mamma nej, det är en fälla. Han är inte ett dugg intresserad av att följa med mig till dagis. Han vill bara kolla in den nya rutschbanan så att han ska få leka. Åh nej! Äsch Emma, varför säger du så för? Jag tycker att det är en jättebra idé. Julian, det var en toppenidé. Du får ta din lilla syster till dagis och så kan jag passa på att göra lite andra saker här hemma som jag kan få gjort under tiden. Vilken toppenidé! Ja, där ser du Emma. Storebror ska följa med dig till dagis. Det här ska bli så kul! Nu är jag störst och jag kommer få bestämma. Ingen kommer kunna säga till mig. Hahaha! Åh nej! Ingen av oss kommer få leka med den där rutschbanan idag. Han kommer ha den helt för sig själv. Hej alla småbarn! Här är Julian. Jag kommer att hälsa på idag. Oh, wow! Kolla vilken rutschbana! Va? Emma, vad gör din storebror här? Jag kommer för att kolla in den nya rutschbanan. Vad trodde ni? Och jag tror att det är faktiskt bättre att jag åker den själv några gånger. Jag måste testa och se att den är säker för er småglin. Åh nej! Bridget, Bridget! Kom och säg till Julian! Nej men, är det Julian som är på besök? Gud vad roligt! Åh vad du har blivit stor! Ja, hej Bridget! Ja, jag kom för att göra min lillasyster sällskap till dagis och jag ser att farbror Stefan har byggt en ny rutschkana här så jag tänkte jag ska bara testa och se till att den är säker för de här mindre barnen. Eller vad tycker ni, småbarn? Men den är redan testad, vi har ju åkt den hela dagen, ända sedan igår. Den är redan säker, du säger ju bara det för att du ska få leka i fred. Wow, kolla här vad farbror Stefan har byggt. Alltså han bygger ju alltid dundergrejer. Kolla, den börjar hela vägen uppe på andra våningen. Jag måste testa. Flytta på er, här kommer jag. Woo! Okej, det är en bra mjuk landning här. Det här funkar. Det är nog bäst att jag testar några gånger till. Julian, det här var ju jättebra att du kom. Vet du vad, jag måste springa ett ärende. Skulle du kunna tänka dig att bara passa barnen här i ungefär 10 minuter tills jag kommer tillbaka? Jag känner att jag litar på dig. Åh nej! Ni vet allihopa vad det här betyder. Han kommer bara hitta på det här som ursäkt för att han ska få ha rutschkanan och alla våra leksaker
i fred hela dagen. Han kommer inte låta oss leka alls. Nej! Gud vad orättvist, det här är ju våran. Ha. Hörrni, jag tycker att det är bäst att ni sitter och tittar på medan jag testar rutschbanan ordentligt åt er. Så att ut ur bollbadet allihopa. Jag känner att jag behöver den för mig själv. Åh, nu kan jag hålla på hela dagen. Vadå? Ska vi bara få sitta här och titta på när du åker hela tiden? Det är ju jätteorättvist. Woho! Gud, det här är hur bra som helst. Och inga småbarn i vägen när jag landar i bollbadet heller. Hahaha. Julian, hur går det här inne egentligen? Det går jättebra. Jag är inte riktigt klar med mitt test då. Jag känner att jag måste prova några gånger till. Men då sticker jag ut en tag då. Det är väl okej om du är själv här med barnen i 10 minuter, eller hur? Ja, gud ja, absolut. Inga problem. Gå du bara. Haha, nu är jag själv med er. Hörrni, jag har faktiskt en idé. Jag måste testa er rutschbana ordentligt. Så att jag tycker att ni kan gå till gympasalen och vänta där. Okej? Hej då, iväg med er. Va? Åh nej, och Bridget verkar tycka att det är en jättebra idé att lämna oss själva här med Julian. Åh, vad ska vi göra? Vi måste göra uppror. Vi kan inte låta honom hålla på så här. Gud, äntligen av med alla småbarn. Woohoo! Jag är kungen på dagis. Yay! Hörrni, vi måste göra en kupp. Vi måste planera hur vi ska bli av med Julian. Han kommer terrorisera oss hela dagen. Han lägger beslag på våran rutschbana och våra leksaker. Och vi får inte göra någonting. Men Emma, vad ska vi göra då? Han är ju stor. Alltså, jag tycker bara vi låter honom vara. Ja, Emma. Jag tycker inte direkt att det känns som att vi kan göra någonting. Struntprat. Vi kan visst göra någonting. Jag tänker inte låta honom komma och ta över på det här sättet. Aldrig i livet. Jag har en plan. Följ mig. Okej, du, Micke, polisen från avdelningen Solstrålen. Gör ditt jobb. Kom igen, in med dig. Ja, det är jag som är polisen. Julian, nu tar jag fast dig. Bra, kolla, han sover. Perfekt, du kan binda fast honom. Oj, han sover verkligen. Hallå, han verkar inte vakna heller. Perfekt. Sätt fast handklovar på honom. Bakom ryggen på honom. Kolla, nu är han fast. Va? Vad är det här? Men vad är det här för någonting? Emma, vad är det här? Har ni satt fast handklovar på mig? Vad gör ni? Vad är det här? Julian, nu är du tyvärr arresterad här. Och ja, tyvärr, det blir ingen mer rutschbana för dig. Kom upp ur bollhavet. Och ja... Vi går upp på övervåningen och ser vad vi kan hitta på för straff till dig. Hahaha. Åh gud, det här var en rolig lek. Kan inte jag få vara polis nu? Jag vill också hitta på något straff för Julian. Jag har en jättebra idé. Kom, vi går upp. Okej Julian, jag har kommit på ditt straff nu. Du ska få åka ner i rutschbanan. I handfängsel. Jaha, ja, men det låter ju jättekul. Absolut. Men... Inget bollhav under. Va? Vad menar du inget bollhav? Vadå? Men då kommer jag ju hamna på golvet. Det kommer ju göra jätteont ju. Ja, iväg med dig nu. Hej då! Va? Nej, Emma snälla. Jag ber, jag vill inte åka ner. Nej. Aj. Au. Åh. Hahaha, där fick du. Det där var ditt straff för att... Men, herregud, vad är det som händer här inne? Vad gör ni? Julian, vad har du gjort? Har du... Åh, oh. Oh, nej, nu kommer ju Julian skvallra för Bridget. Och sen kommer han skylla allting på oss. Åh, oh, Bridget, nej. Allting var mitt fel. Kan du förklara det här, Julian? Ja, alltså jag skulle ju bara prova olika underlag och olika sätt med rutschbanan. Men det gick inte så bra. Va?
För då ska inte Julian skylla på oss? Ska han ta på sig ansvaret själv? Det här är inte alls likt honom. Vänta bara. Jag kommer nog att hitta på ett sätt att ge igen. Hehe, men inte än. Ja, Julian, det här var ju inte riktigt vad jag hade tänkt mig när jag bad dig passa barnen. Alltså, bli inte ledsen nu, men jag tror kanske att det är bäst att du går hem igen. Ja, Bridget, det är absolut ingen fara, jag förstår. Jag tror att det här kanske, ja, mitt experiment lite överstyr helt enkelt. Men det är lugnt. Vi ses nästa gång. Ni får ha så kul med er rutschbana i fredag. Småglin. Yay!